It's logging data and use it to analyze how the driver use the vehicle, if it's a rallycross vehicle or if it's a passenger car or some construction equipment. I think that's the natural way of going. Ja, med operating coaching så får jag mycket information. Jag får ju då dels bränsleförbrukning, hur jag använder lockupen. Jag kan se hur bromsarna utnyttjas och framförallt verkningsgraden på maskinen. Where we can see about 500 channels, checking temperatures and pressures and so on, but we can also see what the driver is doing. I love analytics. It's a really good tool to make the most out of me and the car. To be the very best, you need help. Eftersom jag jobbar över 30 år så kan man ju tycka att jag är ju världsbäst på det här, men jag har ju ändrat mig, mitt körsätt. Jag tänker på lite mer hur jag utnyttjar maskinen, få högre verkningsgrad helt enkelt, och en bättre ekonomi i slutändan. You can always improve something and you're never perfect. I mean, in terms of racing, it's invaluable. It's a very important tool to make a good driver even better, I would say. Jag ser inga nackdelar med det, utan jag ser bara fördelar. Det är ett bra system.